Tjena. Då är jag ute på väg att gå min vanliga promenad. I vanliga fall så brukar jag gå powerwalks, men eftersom jag har varit förkyld nu så är konditionen inte den bästa. Så det blir en vanlig promenad på 3 kilometer. Men det jag tänkte komma till är att den här vägen som jag går nu, så kommer jag ha vägarna förbi. Och jag tror det är Karlsborgs äldsta kyrkogård. Så när jag kommer dit så ska jag testa lite spiritbox för att se om det finns någon gammal osalig eller salig ande där. Så tills dess så har det gått. Hej då. Nu befinner jag mig på Karlsborgs äldsta begravningsplats. Så vänder om kameran här så att vi kan se. Det är bara 2 gravar som syns och en halv grav. Så får vi se. Så här ser det alltså ut. Det ska ligga 506 personer begravda här, men jag kanske står på någons gravplats och det är inte så lyckligt, men jag ska göra en spiritbox här så får vi se vad jag får fram. Gabriel. Hej, Micke heter jag. Farfar. Finns det någon här som vill prata med mig? Från Gabriel och farfar, så ska vi se om det finns någon här. Är det ingen som är nyfiken och hörra vad jag har att säga? Kall. Ja, det måste nog vara ganska kall om du ligger här under marken. Vart tror du att du är? Tror du att du är levande eller död och begraven? Är du en salig ande eller osalig ande? Det är inte som det är någon som vill prata med mig. Så jag tar vad? På... Vad? Ja, jag frågar om du var en saligande eller osaligande. Mår du bra? Jag mår bra. Hur mår du? Du sa att du var kall. Jag får tacka för mig och hoppas ni har det bra där ni är. Hej, jag heter Micke. Vem är det jag har med mig? Gud. Är det Gud jag har med mig? Nej, jag tror på Gud. Vem är du? Besatt. Är du besatt, stackare? Försök att ta dig in i ljuset istället. Vem är du besatt av? Var är jag? Du är i Karlsborg. På garnisonsförsamlingens kyrkogård som invigdes den 28 maj 1830. Och var i bruk till och med den 16 maj 1845. Det finns 306 gravar här, jag sa det fel igår. Ligger du i en av dem? Abuse. Alltså, det lät inget vidare. Hur mår du nu? Cheryl.
Jaha. Vad heter du? Torterare. Nu hänger jag inte med. Bror. Var du en torterande kärring? Ja eller nej? Gud, nej. Donald. Var det Donald som var torterande? Hej. Hej, hej. Då tackar jag för mig och hoppas ni får vila i frid. Så, då var jag klar här. Jag fick några svar och ja, vad tror ni om dem? Tror ni att platsen är hemsökt? Lämna kommentarer nedanför, gilla sidan, prenumerera på den och klicka i klockan så att ni får alla uppdateringar. Ha det så gott! Nu kör vi in i dimman. Hej då!